Vi ska träffa Sanna. Filmar du? Ja, det hör jag. Jag ska träffa Sanna. Jag tror att Sigge snackar med Sanna. Är det va? Jag är säker. Vänta. Vem pratar du med? Au. Är du klar här? Är du klar? Min jacka hemma. Ja, hon snackar med Klara, inte Sanna. Men ändå. Du kan väl åka med din pappa och hämta jackan och ställa sig. Ja, men jag kan se om han kan. Ja, men du, jag ringer inte. Vart var du? Ja, vart var jag? Ja, det där störde lite, men ja. Jag glömde min jacka och Klara. Det var lite fint. Jag trodde att jag pratade med Sanna. Jag var överkonstig. Ja, men jag pratar inte med det. Jag brukar prata. Det är något jättekonstigt nu, säger vi. Det är något fel när jag bara liksom blir så. Ja, hej då bloggen!